Vad är Wikipedia? Vad är det bra för? Jo, tänk dig en värld där varenda enskild person har tillgång till all samlad kunskap i hela mänsklighetens historia. Det är vad vi vill göra med Wikipedia. Jimmy Wales, grundaren, försökte redan i början på 2000-talet att göra det här. Han anställde då personer till att redigera och det gick inte så bra. Det gick alldeles för långsamt för att han hade inte råd att betala så många att jobba. Så istället så la man ut innehållet på en wiki. En wiki är en slags plattform där vem som helst kan redigera. Men bara för att vem som helst kan redigera så betyder inte att man får skriva vad som helst. Nej, istället så har Wikipedia 5 grundprinciper. Den första är att Wikipedia är just ett uppslagsverk. Det är inte en länksamling och det är inte en telefonkatalog. Det finns en jättelång lista på Wikipedia som talar om just vad Wikipedia inte är. Det är ett uppslagsverk. För det andra, vi ska skriva det här uppslagsverket ur en neutral synvinkel. Vi ska inte ta ställning till ena, vi ska inte ta ställning till andra, utan att vi ska skriva det neutralt och källhänvisa så att den som kommer efter kan själv bedöma. För det tredje, Wikipedia skrivs med ett fritt innehåll. Det är under en så kallad fri licens, Creative Commons erkännande dela lika, vilket betyder att andra kan använda det du har skrivit. Om de bara talar om var det kommer ifrån och låter andra i sin tur använda det de skriver. För det fjärde, det finns en uppförande kod på Wikipedia. Om du inte sköter det, om du saboterar, då kan du bli blockerad och åka ut. För det femte, om någon av de här reglerna eller alla andra regler som finns på Wikipedia inte hjälper dig att skapa ett bättre uppslagsverk, strunta i dem. Vi vill göra ett så bra uppslagsverk som möjligt. Och om reglerna inte passar, då får vi skriva om dem. Det här är vad Wikipedia är och vad det är bra för. Undrar du mer, så hör av dig till Wikimedia Sverige. Hej, jag heter Kristina Alexandersson och jag har blivit inbjuden att prata om Wikipedia och Creative Commons. Jag jobbar till vardags på .se som chef för internet i skolan. Men på min fritid så ägnar jag mig lite åt Creative Commons och är Creative Commons Sveriges skolombudsman. Och jag tänkte att vi skulle titta på Wikipedia och Creative Commons utifrån en artikel, nämligen den om Creative Commons såklart. Där står det kort vad Creative Commons är för någonting. Men precis som alla andra artiklar så är artikeln licensierad under Creative Commons. Men hur ser man det på en Wikipedia-artikel? Har du tänkt på det någon gång? Jo, man scrollar ner här på artikeln. Och så längst ner så står det Wikipedias text är tillgänglig under licensen Creative Commons Attribution Share Alike. Eller på svenska, erkännande dela lika. Det innebär att ni får fritt använda texten och fritt sprida texten. Hur ni vill, i alla sammanhang, kommersiella, icke-kommersiella. Och arbeta den. Men om ni vill sprida er bearbetning så måste ni sprida den på samma villkor. Det vill säga under erkännande dela lika. Det är de villkor som följer med den här licensen. Så Wikipedia använder alltså Creative Commons för att tillgängliggöra sitt material. Men man vet ju också på Wikipedia finns det mycket bilder. Bilderna har inte alla en enhetlig licens. Det är ganska bra att känna till. Och därför måste man alltid titta på enskilda bilder vad de har för licens. Vi kan till exempel, i den här artikeln finns det en bild på Lawrence Lessig som är en av grundarna till Creative Commons. Vi tittar på den bilden för den ligger nämligen på en systersajt som heter Wikimedia Commons. Och då kan vi se, ja, här är bilden, vi kan ta reda på vad den heter, det framgår här. Lawrence Lessig, Free Soul Hero. Och den är tagen av Yo Ito. Och här ser vi vilken licens den har. Creative Commons erkännande, det vill säga en annan licens än det som Wikipedia-texten hade. Och det gör att för varje bild man vill hämta i Wikipedia eller från Wikimedia Commons, då måste man ta reda på vilken licens som följer med den. Men det är coolt att Wikipedia och Wikimedia använder Creative Commons-licenserna. Och det gör ju också att Creative Commons och Wikipedia har en ganska fin relation och hör ihop på ett väldigt trevligt och sympatiskt sätt. Så använder du Wikipedia så använder du också Creative Commons. Hej, jag ska prata om Wikipedia. Den främsta och kanske viktigaste lärresurs som vi har i skolan idag. Jag tycker Wikipedia har ju upphört att bara vara ett uppslagsverk utan mer och mer ingår i vår infrastruktur idag. Och därför tycker jag också att i vårt arbete med Wikipedia att vi bör fokusera på förmågor. Förmåga att läsa och skriva texter,
förmåga att ha en källkritisk blick, att granska och värdera källor. Det kan vara digital kompetens. Det är social kompetens att i mötet med andra artikelförfattare och wikipedianer samsas och nå konsensus. Och även en demokratisk förmåga på det här stora, stora nätverket Wikipedia. Och här tycker jag verkligen att Wikipedia möter upp skollagen som pratar om ett aktivt deltagande i samhällslivet. Och det mest fantastiska av allt är att eleverna redan är där. Så när ni ändå håller på och skriver fantastiska författarporträtt, ni kanske gör labbrapporter eller kanske ute i skogsbackarna och fotograferar vitsippor, fundera på om ni inte ska uppdatera och vårda samma artiklar på Wikipedia och göra automatiskt då eleverna till skribenter med hela Sverige som läsekrets. Jag tror att elevarbetarna får en större relevans för dem själva. Och du passar på att öppna upp dörren till ditt klassrum. För på Wikipedia möter eleverna samhället och riktiga läsare. Och man kan faktiskt säga på allvar att man verkligen bidrar till folkbildning och utbyggnad av den här infrastrukturen. Med texter eller med något så enkelt som en bild på en vitsippa. Nästan alla av våra elever använder sig av Wikipedia. Men i skolan så finns det ju olika uppfattningar om Wikipedia är en lämplig källa för skolarbeten eller inte. Precis, och just därför tycker vi att Wikipedia är en bra utgångspunkt att diskutera kring källkritik. Eftersom alla artiklar i Wikipedia ser olika ut måste man också bedöma varje artikel för sig. Så tillsammans med eleverna så brukar vi titta på de här olika flikarna som en artikel har. Här har vi historikfliken där man kan följa hur en artikel har vuxit fram. Man kan se vilka som har redigerat och när och vad saker och ting har lagts till eller tagits bort. Mm. Och sen har vi också diskussionsfliken. Här kan man se vilka åsikter som finns om själva artikeln. Har de olika artikelförfattarna varit överens om innehållet eller finns det synpunkter på att en text kanske är förvinklad? Vi brukar också gå igenom artikelns referenser och källhänvisningar. Vad har man använt sig av för referenser? Är de tillförlitliga? Här kan man också prata om betydelsen av primärkälla. Kanske är det ibland bättre att använda sig av den istället för själva Wikipedia-artikeln. Mm. Och sen brukar vi också tipsa eleverna om den engelskspråkiga versionen av Wikipedia som oftare har mer utförligare artiklar och fler skribenter än den svenska versionen. Vi brukar också prata med eleverna om skillnaden mellan Wikipedia som det fria uppslagsverket jämfört med andra mer traditionella uppslagsverk som Nationalencyklopedin och Britannica. Mm. Och vår erfarenhet är ju att det finns ett stort intresse bland eleverna att prata om Wikipedia. För även om de använder Wikipedia dagligen så känner de oftast inte till de här sakerna som vi tar upp. Och vi tycker därför att Wikipedia är en bra lärresurs som vi kan använda för att utveckla elevernas kritiska tänkande och också höja deras digitala kompetens. Hej, jag heter Isabella. Jag går på Nacka gymnasium och jag ska berätta om vad en elev tycker om Wikipedia idag. Själv använder Wikipedia till ganska mycket, oftast mina skolarbeten, till att bygga en bra grund på. Jag använder tyvärr inte flikar så mycket. Jag tror inte att det är så många elever som gör det. Kanske till en diskussion ibland, men oftast så tror jag att vi bara kollar på framsidan kanske, vilket inte är så bra. Jag skriver inte själv, kanske för att jag inte tyckte att jag är kvalificerad nog. Eller kanske för att man som elev oftast är van vid att man själv får ta del av information och kanske inte är så van att vara den som kommer med information. Vad betyder då Wikipedia för en elev idag? Jag tror att det är viktigt för en elev idag eftersom vi lever ganska stora delar av vårt liv på internet och vi har oftast internet med oss vart vi än går. Sen så tror jag också att elever tycker att Wikipedia är bättre än andra uppslagsverk. Kanske för att till exempel på NE så finns det en kort och en lång text oftast. Och
man inte har ett konto så har man inte tillgång till den längre texten ibland. Och det tycker jag är jättebra med Wikipedia, för att alla får skriva information för att alla ska kunna ta del av det. Och det tycker jag är jättebra, att för på Wikipedia behöver man liksom, man behöver inte betala någonting, ha något konto eller vara någon speciell för att kunna ta del av informationen. Ja, och sen så är det ju självklart viktigt med källkritik. Det har vi fått höra många gånger. Men jag tror att Wikipedia har ju förhållningsregler, och det finns alltid många som skriver. Wikipedia är så himla stort, så det finns ju extremt många kritiska ögon. Jag tror jag själv är kanske lite mot copy-paste, eftersom elevers arbeten är ju till för att man ska lära sig något och att man ska ha egna synpunkter på det och inte bara återge vad någon annan har sagt. Det tror jag är vad elever tycker om Wikipedia idag. Vi lever i ett samhälle som blir allt mer globalt, sammankopplat och uppkopplat, och som hela tiden utvecklas och förändras. Och det här betyder att traditionella uppslagsverk har svårt att hänga med i svängarna med sina byråkratiska långsamma sätt att fungera. Wikipedia har mer funktionell kultur för att ändra, lägga till och uppdatera. Därför är det mycket lättare att se till att innehållet är neutralt och att uppgifterna stämmer. Vi är inte längre bara konsumenter utan kan också vara producenter. Det skapar förutsättningar för ett mer öppet och transparent samhälle där alla kan vara med i det offentliga samtalet. Alla kan bidra med sina kunskaper, kontrollera fakta och bli en del av det som kan kallas den kollektiva intelligensen. Det är en viktig del av den folkbildning och den medborgarkompetens som behövs idag. Att bidra till Wikipedia är ett bra sätt att lära sig hur information skapas och förändras. Det är helt enkelt en viktig metakompetens. Det handlar om att förstå hur det går till bakom kulisserna, att känna till processen, att se hur diskussionerna förs, vilka förändringar som görs och så vidare. Detta kan alla följa diskussionsliken till varje artikel, men om man deltar aktivt blir det mer konkret och tydligt, och dessutom kan man själv bidra till det hela. Den som arbetar med Wikipedia får ett annat förhållande till kunskap och till lärande. Det blir uppenbart att lärande handlar om dialog, kunskapsdelning, samarbete och gemensamt skapande. Och det är först när man erövrat kunskapen och verkligen förstår som man kan uttrycka den, använda den och hjälpa andra att förstå. Samtidigt ser man att lärande inte bara handlar om kognitiva förmågor, utan att de sociala är lika viktiga. Makten över information och makten över kunskap hör till de absolut viktigaste samhällsfrågorna idag. En fortsatt öppenhet och en fri tillgång är avgörande både för folkbildning och för hela samhället. Att bidra till utvecklingen av Wikipedia är därför också ett viktigt bidrag i det här arbetet för att se till att öppenheten och friheten kan bevaras.